en ung människa som far illa, då är vi beredda att till och med gå in med tvång för att hjälpa. Och det är rätt. Men det är väldigt lätt att säga tvångsvård, men det är oändligt svårt att ge det ett riktigt innehåll. För tvångsvård blir väldigt lätt bara maktspråk. Och maktspråk har ingenting med behandling att göra. Hit kommer bara flickor. Hit kommer bara flickor, och anledningen var ju den här första utvärderingen som jag gjorde utav paragraf 12-vården i Stockholms län. Där det visade sig att de tvångsomhändertagna flickorna kom väldigt i kläm. Det var alltså få tvångsomhändertagna flickor. Och på en institution med 25-30 pojkar kunde finnas ett par flickor. Och det säger sig själv att flickorna hade fullt sjå bara att överleva. De fick liten chans att komma till skott med det de behövde. Flickorna, och framförallt de äldre tvångsomhändertagna flickorna, hur de vände sin ledsnad, aggressivitet, vad du vill kalla det för, mot sig själva. Det var självdestruktiva beteenden. Det var narkotikamissbruk, det var prostitution. När det gällde de yngre tvångsomhändertagna flickorna, då beskrevs de oftast i termer av, eller då beskrevs de precis som pojkarna, i termer av att de slogs och de kunde riva avdelningar precis som killarna kunde göra. Va? På något sätt fanns en livskraft, man fortfarande bankade mot detta. Men det tragiska är, eller var att när de sen på något sätt kom 16, 17, gått igenom puberteten, det var som det drog som mot sig själva istället. De tystnade och vände det mot sig själva. Papperna finns ju knappast med i bilden. Men också var det så slående hur många flickor där mamma inte längre ville veta av sin dotter. Det var inte bara så att man var trött på, eller att man orkade inte längre. Det fanns massor med mammor där som slet, dubbelarbete, och man oroade sig, var förtvivlad för sina barn, pojkar som flickor då. Men när det gällde flickorna var det så slående hur många mödrar som, de ville inte veta av sin dotter längre. Man hade liksom sagt nej. Och det är klart, om ens mamma inte vill veta av mig längre, då klart, då är det ju kämpigt. Men är det här typiskt för hur tjejerna reagerar när de kommer till hem? Ja, jag tycker det är väldigt typiskt. Jag skriver, har ju ända sedan vi startade, sedan för 9 år sedan, så jag har skrivit en liten opretentiös dagbok för mig själv när jag kommer hem på kvällen, just vad jag tycker, precis de frågorna jag har ställt. Vad är det som händer mellan flickan och hästen? För jag känner, jag tror alla som jobbar på Starfrossabo, vi känner ju att det är någonting som händer och det här är nog bra. Och då har jag många sådana berättelser, och på något fantastiskt sätt är det alltid så att hästen gör rätt sätt. Det säger rätt saker. Det är nästan så flickorna tycker de kan prata med hästen. Jag med exempelvis en flicka där pojkvännen gjorde slut. Hon tar upp brevet och går och sätter sig i boxen hos hästen och läser brevet. Och denna kloka häst kommer ju fram och tar brevet. Och tar med mig och rycker undan det. Och han berättar ju klart för henne att bryr inte om den här killen. Det var ingenting att spilla tårar på. Är det just hästar som är något speciellt? Tjejer och hästar hör ju ihop, men jag menar, det kunde ju lika gärna vara en hund eller en katt, kan man ju tänka sig. Ja, nu jobbar vi med hästar, och precis som jag ser i reportaget, alltså hästar är ju stora djur, det kräver något tillbaka också. Mm. Men sen kan jag ju allmänt tro att huvudtaget att det är bra för oss, om man ska prata stora ord, människor, att huvudtaget få relatera och umgås med djur. Mm. Att det är viktigt, för djur är alltså känslovarelser. Och att lära sig att kommunicera på ett annat sätt. Ja. Men förutsätter så att säga behandlingen, arbetet, att de också sen får jobb och kan fortsätta så att säga med det här? Om de vill så kan vi hjälpa dem till jobb. Men vad som händer också är ju att det är en kvalificerad utbildning de får. Och det är mycket teori längre fram i utbildningen. Jag håller ju föreläsningar varje vecka och flickorna får träna sig i anteckningar. Så det blir väldigt mycket studieteknik också. Och det gör att många flickor också upptäcker eller återupptäcker sin förmåga att man kan lära och lära mycket och bli sugna på att läsa vidare. Mm. Och det är också viktigt, för att ju mer man läser desto större valmöjligheter får man, och det är bra.